På 1960-talet blev den amerikanska författaren och aktivisten Betty Friedan uppmärksammad för en bok om välutbildade hemmafruar som levde perfekta liv enligt tidens ideal, men som innerst inne var djupt olyckliga. Hon kallade fenomenet för problemet utan namn, och analysen blev ett startskott för en ny våg av feminism i västvärlden. Hemmafru-idealet fick sig en rejäl törn. Idag ser den amerikanska ekonomen Claudia Goldin ett nytt modernt eko av samma problem. Trots öppna dörrar och höga ambitioner fastnar många högutbildade kvinnor i en ny kvinnofälla, de giriga jobben. En ojämn ansvarsfördelning i familjen gör att karriärer glider isär, lönegapet vidgas efter barn och idealet om jämställda liv kraschar mot verkligheten. Claudia Goldin är verksam vid Harvard University och 2023 tilldelades hon priset i ekonomisk vetenskap till Alfred Nobels minne för sitt arbete med att kartlägga kvinnors roll på arbetsmarknaden över tid. I sikt nummer 3 medverkar Claudia Goldin med en text om de giriga jobben. Och jag tog ett videosamtal med vår kollega på EFN, författaren, journalisten, Goldin-experten och Londonbon Katrin Kelos. Det blev ett samtal om banbrytande kvinnoforskning och om varför det är så svårt att dela lika trots att så många vill. Vad är det som står i vägen för den verkliga jämställdheten? Det här är Siktpodd. Följ oss, like oss, prenumerera. Jag heter Anders Kraft. Med oss från London, Katrin Kelos, författare, journalist, kollega här på EFN Ekonomikanalen med särskilt intresse för studier som gjorts i det här ämnet. Inte minst insatt i forskning gjord av professor Claudia Goldin på Harvard, som ju tilldelades priset i ekonomisk vetenskap till Alfred Nobels minne 2023. Hej Katrin! Hej! Claudia Goldin, det är din förebild. Varför det? Ja, jag vet inte om jag vågar säga att hon är en förebild. Jag blev väldigt glad när hon fick det här priset. Hon är en väldigt viktig detektiv inom ekonomisk historia och också nationalekonomi i bemärkelsen att hon har fyllt igen de här svarta hålen eller börjat fylla igen vissa av de här svarta hålen som vi har i vår förståelse för allt från arbetsmarknad till ekonomi, eftersom vi tenderar att inte plocka in data som har att göra med kvinnor, och det har hon gjort och det har varit huvudskälet till att hon fick det här priset. Vad är det Goldin har gjort i sin forskning som ingen annan har gjort tidigare? Ja, hon tittade på 200 års av amerikansk arbetsmarknadsdata som gällde kvinnor och kunde visa att kvinnors arbetskraftsdeltagande bland annat inte följer med tillväxten. För det hade man ju kunnat tänka sig att den gjorde, utan att det har att göra med andra saker, familjestrukturer, val och könsroller och så vidare. Att det helt enkelt är mer komplext. Men framförallt så fyllde hon i den här... Kvinnor är lite som mörk materia. En väldigt stor del av universum består av mörk materia. Och den är väldigt viktig, men vi vet inte så mycket om den. Och det är lite likadant i nationalekonomin med kvinnor och data som har att göra med kvinnor. Och det är väldigt svårt att ta i de problem som många av oss vill ta i, allt från liksom löneskillnaderna mellan könen till att kvinnors livsinkomster envist är liksom lägre än mäns även i Sverige och så vidare, om man inte har data och har forskning. Och där har hon gjort en enorm insats. Det ska vi bryta ner nu lite grann och bli detaljerade i och vrida och vända på ganska mycket det här samtalet. Man har sagt Claudia Goldin på kartan, kan man säga. I sin text, i sikt nummer 3, så exemplifierar Claudia Goldin forskningen med ett fiktivt par. Vi kallar dem Isabelle och Lukas. Isabelle och Lukas gick ut från samma college, gick senare exakt samma forskningsutbildning inom IT. De anställdes av samma företag och företaget lät då Isabelle och Lukas välja mellan 2 tjänster. Den ena tjänsten hade fasta arbetstider med möjlighet att flexa. Den andra hade oförutsägbara arbetstider på kvällar och helger. Och den tjänsten hade också 20% högre lön för att locka till sig arbetskraft som ville då arbeta på de här obekväma arbetstiderna. Det är också från den tjänsten som företaget väljer sina chefer, kan ni tänka er. Och det är den tjänsten som Claudia Goldin kallar för den giriga tjänsten. Inledningsvis
valde både Isabelle och Lukas den här giriga tjänsten, giriga jobbet. Båda var lika kompetenta, lika fria från yttre förpliktelser. Ni förstår, allting var lika. Under några års tid arbetade de också på samma nivå och för samma lön. Men vad hände sen, Katrin? Ja, sen så det man ser är att kvinnor väljer bort den här typen av tjänster. Och Claudia Goldin kallar dem för giriga jobb och beskriver, alltså det här är ju ett sätt att försöka, eller det är hennes lösning på den här gåtan som är att liksom från 1980-talet och framåt så antog man att lönegapet mellan könen skulle stängas. Och väldigt många kvinnor gjorde vad kvinnor var tillsagda att göra eller vad man rekommenderade att man skulle göra. Utbilda er, skaffa er en bra karriär, så vidare, satsa på det här. Det gjorde kvinnor och samtidigt så såg man det att löneskillnaderna för de mest högutbildade grupperna, där var lönegapet mellan könen som störst. Och den här berättelsen som du återger här, som hon använder ju ofta den här typen av exempel i sina böcker för att beskriva vad hon har sett i datan, visar då på individnivå de beslut som för individer och för en familj leder fram till att det här lönegapet bland högutbildade faktiskt ökar istället för att minska. Nej, men det är att kvinnor väljer bort den här typen av giriga jobb, de jobb som uppstod under den här perioden som en konsekvens av globalisering och teknisk utveckling. Plötsligt så var man tvungen att vara tillgänglig på helger och på kvällarna och det ställdes helt andra krav i många branscher när marknaderna var globala och tekniken fanns överallt. Och det ledde till att inte minst i högutbildade branscher så var det plötsligt väldigt stor skillnad mellan att vara till exempel jurist och att vara jurist. Alltså att om du var jurist på en byrå i Örebro nära barnens förskola, det är en helt annan värld från att vara stjärnjurist på en stor byrå i Stockholm och du åker till New York och du åker till London. Så att löneskillnaderna inom branscherna drog iväg. Och precis som du beskriver där i ditt exempel från Claudia Goldin så tenderade männen att välja en typ av tjänster så fort det här med familj och familjebildning och barn kom in i bilden, och kvinnor andra typer av tjänster. Och det gjorde att männen kunde dra iväg på de här giriga jobben trots att de var i samma bransch, samma utbildning, och kvinnorna valde något annat. Och ofta gjorde man det liksom ekonomiskt rationellt som en familjeenhet i bemärkelsen, för att vad som också skedde under den här perioden att det började löna sig oproportionerligt mycket att jobba mycket. Alltså om du jobbade 20% mer så fick du inte bara 20% mer lön, du fick kanske 200% mer lön om du hamnade i den typen av karriär. Och så det blev liksom rationellt för en familj att vara så här: okej, du tar det där jobbet som gör att du kommer inte kunna vabba och hämta på förskolan, men då får vi så väldigt mycket mer pengar och så gör jag lite mer hemma, jag har fortfarande en karriär, jag går fortfarande till jobbet och jag trivs och så vidare. Det är liksom ett rationellt val för en familj, men när alla gör det i de här grupperna så får man de här väldigt stora löneskillnaderna, och det får ju förstås också konsekvenser för familjen som sådan. Nu är du inne på det som Claudia Goldin skrev och kallade, alltså när människor efter college, eller så här efter då en högre utbildning motsvarande i Sverige, finner sina livspartners och börjar planera familjeliv, så ställs de inför ett val. Ett jämställt äktenskap eller ett äktenskap med högre inkomster. Är det det? Precis. Och det är någonting jag skulle beskriva det mer som att, alltså det är bara mina ord på liksom den större bilden i hennes data, det är att liksom precis när kvinnor hade fått väldigt mycket ekonomiska möjligheter i stora delar av världen så förändrades arbetsmarknaden på ett sådant sätt att kvinnor tvingades, eller för att då komma upp på de högsta positionerna, plötsligt tvingades sälja någonting som de inte generellt hade. Vilket var den här möjligheten att just till den typen av flexibilitet och ständigt vara där, krav som arbetsgivarna började ställa för att då kunna få de här högsta lönerna. Det här var en typ av frihet som kvinnor inte hade på grund av att kvinnor tenderar fortfarande att ta mer ansvar för familj och barn. Vi vet från amerikansk data att till och med i familjer där kvinnan tjänar mer än mannen så gör kvinnan mer hushållsarbete.
Där har vi en del att reda i, kan man säga. Jag backar lite grann en sak som du var inne på som är intressant att lyfta. Vi vet att det var problematiskt kring jämställdheten bara 50, 60, 70 år sedan. Och så, du var inne på det. De sa, ni måste utbilda er. Och då gjorde kvinnorna det. Ni måste söka samma jobb som männen. Då gjorde kvinnorna det. Ni måste kräva samma löner som männen. Då gjorde de det. Och ändå halkas det efter. Det är för att valet görs alltså ganska tidigt när familjen bildas. Så träder kvinnan tillbaka. Mannen säger att jag kan jobba på helgen. Är det lätta svaret? Ja, det är det lätta svaret. Det krävs mycket data för att kunna bevisa det. Nationalekonomi är ofta så här. Nationalekonomisk forskning är ofta handlar om att bevisa saker som kanske vanliga människor känner på sig eller ser, men nationalekonomisk forskning finns där för att faktiskt kunna visa, ja men så är det faktiskt, vi kan visa att det är så, och då har man någon sorts grund att stå på, och det gjorde Claudia Goldin precis när det gäller det här. Nej, men du beskriver det mycket väl, och det är ju för att man... Alltså dels är det den här utvecklingen som är en konsekvens av globaliseringen, att du får liksom oproportionerligt. Det är fine om en familj gör den här typen av val och det slutar med att liksom mannen tjänar 10% mer för att han jobbar 10% mer, eller tjänar 20% mer för att han jobbar 20% mer. Men det blir den här enorma utdelningen i den här typen av toppbranscher. Vill du vara stjärnjurist eller vill du liksom jobba på investmentbank och göra den här typen av karriär, då krävs det att du är tillgänglig hela tiden. Men den ekonomiska utdelningen på det blev plötsligt så enorm för att marknaderna samtidigt blev globala, så att vinsterna blev större. Och det gör ju också det här mycket mer lockande om man tänker på den här lilla familjen som vi alla någonstans är i grund och botten som ekonomiska enheter. Att liksom, ja, men nu har en person möjligheten att tjäna liksom så himla mycket pengar på att man då som familj gör det här valet och hanterar det på det här sättet. Så det gör det hela extra lockande. Men när liksom gamla könsroller och gammal förväntning på kvinnan och på vem som ska göra vad hemma möter den här globaliserade ekonomin med de här vinsterna precis på de här topppositionerna och möter den här tekniska utvecklingen som ställer den här typen av krav på ständig närvaro för arbetsgivaren. Då blir det så här. Då blir det de här liksom extrema... Det är likadant i Sverige. Det största lönegapet mellan könen finns i högbetalda branscher som kräver... väldigt hög utbildning. Och det blir så paradoxalt för kvinnor, för att kvinnor upplever väl, tänker jag mig också, på något sätt att eller kvinnor som befinner sig i den här typen av branscher, att vi gjorde allt rätt. Vi pluggade på samma utbildningar, vi hade generellt bättre betyg. Och sen, vad var det liksom som hände? Och det är det som Claudia Goldin kan förklara så fint. Jag tänkte vi backar lite i historien. Man kan läsa en del av att titta tillbaka, eller så kan man inte läsa så mycket. Man kan lösa vissa saker och sen så består vissa saker då. Ta det här exemplet från 50-talet som handlar om Betty Friedan som forskade bland, ska vi säga, hennes gamla collegekompisar. Där är alltså sent 50-tal i USA. Fann då i forskningen nedslående bevis för att de välutbildade kvinnorna, för de har också gått college, precis som pojkarna eller killarna, de var hemmafruar. Det var många gånger på den tiden. Det gick att finansiera ett gott liv på en lön. Men de var också olyckliga, de var ångestdrabbade, de drack för mycket, de var sexuellt frustrerade bland mycket annat tråkigt. Och så kom den här boken, där feminina mystiken ut. Feminismen fick fart, du får rätta mig om jag har fel. Hemmafruidealet hämtade sig aldrig riktigt efter det. Det har dykt upp sen lite då och då. Men kvinnor började ta för sig, precis som män. Av jobb, av pengar, av frihet. Men inget är perfekt såklart, mycket arbete återstår. Men nu det du berättar om, det som Claudia Goldin har forskat om, skulle betyda att dagens duktiga flickor då, de är lika fast i sin struktur som 1957 års hemmafruar, eller? Ja, eller så här, det där är ju, jag försöker ju beskriva det så i min text i Sikt, som försöker vara någon sorts introduktion till Claudia Goldins forskning och sätta det i liksom en större kulturell kontext. Så det tycker jag är viktigt att göra med nationalekonomi, för att
Betty Friedan, vad hon pekade på var ju det här problemet som inte har något namn. Och det var de här olyckliga, duktiga flickorna. Men det är en schablon vi alla känner igen från tv-serier och filmer som har gjorts om den perioden. Liksom, olyckliga, välutbildade kvinnan som, jag vet inte, flörtar med grannen och dricker för mycket dry martini hemma när barnen är på skolan och är djupt olycklig och tar Valium. Det har ju blivit någon sorts schablon, men det kommer ju ur Betty Friedans forskning och den bok som hon skrev, och sen försökte man ta tag i det där. Och vad jag försöker beskriva i min text är att Claudia Goldin beskriver ett vår tids problem som saknar namn i samma högutbildade grupper. Att nu är de här duktiga flickorna inte hemmafruar utan jurister och jobbar inom finans och så vidare, och har en karriär och har pengar. Och där tror jag man måste vara tydlig med. Det är ju bättre, det ger ju mer frihet. Generellt skulle jag själv definitivt säga. Men man är fortfarande fast i den här strukturen. Och de här giriga jobben kom in precis liksom på 1980-1990-talet, när så många andra barriärer för kvinnors ekonomiska deltagande och ekonomiska frihet försvann. Och det är det som gör problemet så jobbigt. Så det här med utbildning då, för att nå upp, och vi vet ju det att länge har ju unga kvinnor nått samma nivåer minst eller bättre än männen. De utbildar sig bättre, de är duktigare i skolan. Alltså, utbildning räcker inte för jämställdhet längre. Säger det något om feminismen och vad feminismen kunde hjälpa till med, hur långt den räckte? Ja, jag vet inte. Alltså, jag har ju väldigt svårt att se hur, liksom, om man ska tro på Goldin, alltså mycket av vad kvinnor fick höra, skulle jag säga, nu är det mina åsikter, var ju det här att liksom, om ni gör samma ekonomiska val som män så kommer ni tjäna lika mycket pengar som män. Att det finns någon slags bild av att lönegapet skulle försvinna om bara kvinnor slutade envisas med att bli sjuksköterskor eller jobba med HR och istället blev investmentbankkvinnor och stjärnjurister och fysiker och jobbade inom tech och så vidare. Och där har Goldin också lyckats visa det alltså för amerikansk arbetsmarknad att hon liksom räknade på det där. Man räknar på liksom en fiktiv amerikansk ekonomi där kvinnor och män väljer samma jobb helt enkelt. Och vad händer då med lönegapet? Och då skulle faktiskt bara 32% av lönegapet mellan könen försvinna om kvinnor och män gjorde exakt samma val av branscher och jobb. Så att liksom, nästan 70% av lönegapet skulle fortfarande bestå då. Och det där tycker jag är en plats där liksom ekonomisk forskning faktiskt kan bidra på riktigt i, om du vill kalla det för en feministisk debatt eller så vidare. Att, ja men om vi uppmuntrar kvinnor till att välja samma jobb som killarna så har vi ändå en stor del av lönegapet som består. Och vad Goldin också lyckades visa, och igen det här är amerikansk data, är att om man istället bygger samma fiktiva amerikanska ekonomi och låter kvinnor och män välja som de fortfarande gör, om liksom 5% av alla männen är snickare så låter vi de fortsätta vara snickare. Det enda vi gör är att vi utjämnar lönegapet inom branscher. Kvinnliga frisörer tjänar lika mycket som manliga i den här fiktiva ekonomin. Kvinnliga advokater tjänar lika mycket som manliga advokater. Då kommer faktiskt 68% av lönegapet mellan könen att försvinna. Så att den här skillnaden i lön inom branscherna är faktiskt liksom den stora, svåra grejen. Så att om man ska prata om feministiska strategier, om man är intresserad av det, så vad Goldin visar är att utjämning av löneskillnaderna inom varje yrke är mycket viktigare än att, jag vet inte, försöka uppmuntra din dotter till att vilja bli, jag vet inte, ingenjör. Det är liksom där man måste fokusera. Det är de här väldigt stora löneskillnaderna inom branscher. Det är där som det riktigt, riktigt ställer till det för kvinnor. Och det tycker jag är ett annat viktigt bidrag från hennes forskning. Okej, men varför går inte pappan, alltså mannen, till förskolan och hämtar lilla hostis när det behövs? Varför skaffar inte mannen det flexibla jobbet? Ja, precis. Och det är ju
Det är en stor och viktig fråga, och hos Goldin så det är ju dels vad hon visar väl på är väl att det här valet görs ganska tidigt. Att man väljer ett jobb där det helt enkelt, det går inte. Alltså du har en arbetsgivare, du väljer som familj att mannen ska ta det här väldigt välbetalda eller så småningom extremt välbetalda karriärvägen. Och det går liksom inte att hämta, vad kallade det barnet, lilla hostis då. Det funkar inte. Lilla hostis, för att kunden kräver att man är tillgänglig hela tiden. Så att det är liksom redan när det är läge att börja, liksom redan innan lilla hostis är förkyld så är det omöjligt för mannen att hämta på förskolan. Så det tror jag är vad Goldin visar, att det här var, alltså, och det är väl något hon pekar på, att det här är liksom strukturer och val som en familj och ett par bestämmer sig för väldigt, väldigt tidigt och utan att riktigt vara medvetna om hur mycket pengar man faktiskt liksom beslutar om i det läget. Liksom. Och liksom vilken väg man faktiskt tar in på, hur svårt det är att sen backa det där bandet. Så att det är väl en poäng från henne, att det här valet görs tidigt. Och det är klart att könsroller spelar roll, men också det här att utdelningen på att ta den här typen av jobb är så stor rent ekonomiskt. Den andra sidan av saken är ju arbetsgivarna där, som man kan väl tycka kan ha ett ansvar för att sätta den här strukturen också. Goldins analys, den bygger, vi måste ändå säga det, den bygger på högutbildade kvinnor i USA. Ska vi bara förhålla oss lite grann till hur relevant den är för kvinnor i andra klasser, eller kanske i alla fall för Sverige? Är den applicerbar direkt? Alltså applicerbar direkt, det får du fråga nationalekonomer i Sverige som håller på med liknande forskning, eller ekonomhistoriker. Men det ser ju ut så i Sverige också, att det är i högutbildade, det är liksom i SACO-grupperna som löneskillnaden mellan könen är som störst, medan i arbetaryrken bland arbetarmän och arbetarkvinnor så är löneskillnaden mellan könen ett mindre problem än i högutbildade grupper. Det mönstret ser man i ganska vitt skilda ekonomier. Sen så behövs det ju mer forskning för att peka på vad som skiljer, liksom, vad hon har kommit fram till gällande USA mot andra länder. Men det är ju en väldigt liknande struktur på svensk arbetsmarknad. Finns det en risk att feminismen som är viktig, och den kraften som finns i feminismen, att den fastnar i en elitdiskussion? Man pratar om kvinnor med fina, långa utbildningar som både kan och som kanske redan har kvalificerade jobb. Finns det en risk för den diskussionen, att den hamnar bara för dem? Ja, det är klart att det finns alltid den typen av risk. Och det var ju likadant om man ska jämföra det med Betty Friedan, och det var ju privilegierade hemmafruar som hon skrev om. Det var ju liksom ett privilegium, det antydde du också när du presenterade hennes bok och så vidare, att det var ju en privilegierad ekonomisk position att kunna vara hemma på heltid, som på 1950-talet. Det var liksom en större grupp än vad det var tidigare i historien, men det som har alltid varit ekonomisk lyx att kunna ha kvinnan hemma på heltid, och inte realitet för majoriteten i någon ekonomi, förutom under en väldigt liksom begränsad period under mitten av 1900-talet. Så den vågen av feminism var ju också, det var ett fokus där på privilegierade kvinnor. Goldin, det här är ju samtidigt, jag tycker att det är motiverat att liksom, okej, där är lönegapet mellan könen som störst, när vi kanske implicit tror att det borde vara som minst där. Det är en intressant forskningsfråga, då tittar man på det, tycker jag. Och det är klart, de fick ju belönades också i Alfred Nobels anda för den här forskningen. Jämställt äktenskap eller bättre ekonomi, det låter hårt alltså. Och jag tittar tillbaka på min egen tid när barnen var små och man växte upp, man försökte dela upp saker och man tänkte på ekonomi, men man tänkte på tiden för barnen. Man dras in i det, skulle man tagit tag i det, skulle ha gjort någonting annat. Nej, och det tycker jag är så... Ja, men det är så intressant att läsa Goldin då, för att hon just kan med hjälp av data och liksom sin forskning peka ut de strukturer som människor sitter mitt uppe i. Alltså ekonomi är människor och våra val och våra liv och våra relationer, och
vi sitter i precis de här strukturerna. Hon kan sätta både data på dem och begrepp på dem. Och det gör det enklare att prata om det. Och man känner sig inte så ensam heller. Nu ska vi prata lösningar. Det här är ju ändå EFN. Vi lämnar inte folk i sticket med massor av frågetecken. Och vi försöker komma någon vart med det här. Och man blir ju upplyst av Claudia Goldins forskning. Du belyser den. Jag läste om den i Sikt. Det är utmanande. Det är en fråga som är stor, som låter enkel, som låter självklar. Lösningarna skulle man också vilja ha samma anda. Okej, jag tänkte vi delar upp det här ansvaret. Vad ska vi män göra? Och i så fall då, enligt Claudia Goldin, tidigt. Nej, men vad ni män ska göra? Måste vi börja med männen? Ja, okej, det kan vi göra. Nej, men heterosexuella män i parrelationer som vill ha barn bör väl vara medvetna om att de val som de gör kommer ha väldigt stora ekonomiska konsekvenser för deras relation, deras familj och liksom alla de här sakerna. Så det tror jag väl att sätta sig in i de här frågorna. Vad liksom Claudia Goldin har sagt till kvinnor specifikt, jag tittade på det innan här nu bara för vad har hon sagt. När hon har fått frågor i intervjuer så brukar hon säga något i stil med att man måste fundera på pris hela tiden. Det är väl ett ekonomsvar, men att så här, det är ett ekonomsvar, men så här, ja, det är liksom en värdefull sak, flexibilitet, alltså möjligheten att kunna gå och hämta på förskolan och sen jobba igen på kvällen. Det är liksom ett värde förstås för väldigt många av oss. Tid med barnen, den typen av möjligheter att liksom kunna bara ha ett hyfsat förutsägbart arbetsschema som gör att du vet att du kan vara där när det är Lucia-tåg. Liksom. Det är ett värde och det har Claudia Goldin varit ganska öppen med att det är viktigt och bra för många människor. Det kan vara någonting som man vill köpa sig, men problemet är att framförallt kvinnor köper sig det här utan att fundera på vad det kostar. Att man bara liksom, okej, jag väljer det här jobbet, jag väljer den här karriärvägen och jag tänker inte igenom vad det faktiskt kommer kosta mig monetärt. Och då har hon sagt någon gång att men du skulle inte gå ut och liksom shoppa klockor eller smycken utan att liksom fråga efter priset. Liksom, du går inte in i en affär och säger jag vill ha den här klockan och frågar inte efter priset. Men problemet är att kvinnor i hög grad gör det. Alltså när det gäller att köpa sig den här typen av flexibilitet. Då frågar man inte efter priset. Och det tror jag är viktigt att göra det. Och där kan ju männen vara med i den diskussionen och man kan ju prata om det som en familj. Liksom. Och så kan man fundera på, okej, då köper vi oss som familj det här. Vad kostar det mig? Vad kostar det dig? Vem tar den kostnaden? Det finns ju konsekvenser för den här typen av olika karriärvägar när det gäller pensioner och så vidare. Då kan man tänka sig att liksom den part som har det giriga jobbet kompenserar genom att sätta över pension och så vidare. Alltså det blir liksom att man tar den diskussionen. Men ställa krav på arbetsgivarna, ska vi göra det? Jag blir erbjuden ett toppjobb, jag är eftersökt, jag tar risken. Jag ställer lite krav på att få ha lite flexibelt fast jag har ett toppjobb med bra lön, eller? Det är en jättebra poäng som du gör, som jag naturligtvis borde ha lyft fram. Exakt, männen kan ställa krav på arbetsgivarna. För att det har du helt totalt rätt i. För att en annan viktig pusselbit här som Goldins forskning också pekar på är just arbetsgivarna. Och det är ju, där är hon inne på att säga, det behöver inte vara på det här sättet. Alltså, det finns rimligen andra sätt att driva en bank på. Eller andra sätt att driva en som juristbyrå på. Men det behöver inte vara de här kraven på individer att liksom vara tillgängliga hela tiden. 3:00 på julafton och liksom när börsen stänger i Tokyo och så vidare. Man kan organisera arbete på andra sätt. Och det exempel som Claudia Goldin lyfter fram i den bok från vilken det här utdraget i Sikt kommer är farmaceuterna. Vill du prata om farmaceutbranschen, Anders? För den har en del lösningar. För hon pekar på det som farmaceutbranschen på ett exempel på en relativt högbetald bransch som har
trots att det är en bransch som kräver hög utbildning och liksom är relativt högbetalt, små skillnader, igen vi pratar USA, i löneskillnad mellan könen. Och Claudia Goldin beskriver hur det här har att göra med liksom en längre utveckling i hur man organiserade arbetet. Att farmaceuter jobbar på ett sätt där de är utbytbara. Det är högutbildade, högkompetenta människor som är sinsemellan utbytbara. Det är liksom ingen som längre som ställer krav på det sätt som man gjorde förr i tiden på att liksom, jag måste prata med min farmaceut. Jag kan inte tänka mig att få hjälp från någon annan. Jag måste prata med min farmaceut nu. På apoteket säger de inte så här, vem kan jobba över ikväll? Vi har massor av paracetamol här som ska sorteras. Den som är intresserad ska titta på det liksom i detalj. De beskriver det på ett ganska tillgängligt sätt i den här boken också. Hur hela den här branschen omvandlades på ett sätt som är att man jobbar med processer, man jobbar med att folk är sinsemellan utbytbara, man levererar liksom hög produktivitet, hög kvalitet. Man har lyckats behålla ganska höga löner i den här branschen, men man har inte gått igenom den utveckling som till exempel har hänt inom juristbranschen, som har hänt inom finans och så vidare. Där de här kraven på att kunden ska kunna prata med en specifik person som då blir någon slags stjärna på byrån, som hela tiden måste vara tillgänglig, som då förstås blir väldigt viktig, så det blir väldigt motiverat för den här personen att ha liksom en superhög lön för att ingen annan kan göra vad Kalle gör. Men liksom man hade faktiskt, kanske inte överallt, men på liksom betydligt fler ställen än vad som idag är fallet, kunna ta inspiration från farmaceuterna. Det finns stora delar av det som sker på många arbetsplatser som faktiskt hade kunnat organiseras mer på det sättet med hjälp av liksom bättre organisation, bättre processer och så vidare. Och då hade det varit möjligt för kvinnor att liksom stanna kvar på de här rollerna, vilket förstås är bra för arbetsgivaren, för att kvinnor är liksom högutbildade, ofta bättre betyg än killarna och så vidare. Man vill ofta behålla kvinnor. Och det hade man kunnat göra om man hade organiserat saker och ting annorlunda. Så det är liksom, män måste gå in och ställa krav på arbetsgivaren om att organisera arbete på ett sätt som gör att man måste gå in och säga, jag vill vara utbytbar i så hög grad som möjligt kanske. Och det tar ju lite på egot. Ja, det tar lite på egot. Eller så är man snart 57. Jag kan känna igen det där själv. Man är ersättningsbar. Men det kan man behöver upptäcka det och förstå det tidigare och inte låta manligheten bli sårad av det kanske. Det här är superintressant. Det skulle kunna göra 10 eller 15 sådana här inslag med dig om detta. Kan vi inte komma tillbaka till ämnet? Gärna. Jättekul. Tack snälla. Det är upplysande. Kul att samtala med dig. Välkommen tillbaka i Siktpodd när som helst. Det finns ju andra saker man kan uppskatta som du gör här på EFN också. Världsekonomin bland mycket annat. Boken Sikt. Den samlar smarta tankar från hela världen och innehåller både Katrin och Claudia Goldin i nummer 3. Det finns en bokhandel nära dig. Känn den sköna känslan att bläddra, läsa och känna sig lite klokare än igår. Tack för att ni lyssnade och tittade. Vi ses och hörs. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.